Hej allihopa, det var Susanne här igen och det här är en liten bonusvideo som jag gör nu. Och egentligen borde jag kanske inte göra det här, men jag är envis och ja, jag har en stark vilja så jag gör det på egen risk. Det här är då en ny sångvideo som jag ska göra, tänkte jag. Och den här gången tänkte jag sjunga en ny låt av Meghan Trainor som hon har gett ut rätt nyligen, som heter No Excuses. Och den är rätt bra. Jag vet inte om en del av er har hört den, men den är väldigt bra i alla fall. Så när ni har lyssnat på mig så kan ni gå och lyssna på hennes originalversion, så vet ni ungefär hur den ska låta. Ja, så vi kör. Ni kommer inte att höra musiken så mycket då eftersom jag har hörlurar nu då, men det viktigaste är ju egentligen att jag hörs. Så då kör vi. To sipping on that you're talking crazy, looking at my sideways, always coming at me. Why you acting hard when you're just a baby? Boy, I keep it real with you, but you're trying to play me. Have you lost your mind? Open up your eyes. Someone else. You must be confused, me with someone else. Don't be confused, me with someone else. Look, so excuses, babe. Someone else. Your mama raised you better than that. Don't you sipping on it, girl, you talking crazy. Hey, looking at me sideways. Ooh, just coming at me. Why you acting like you never met a lady? Want to disrespect you. Don't you disrespect me. I've lost your mind, open up your eyes. Someone else, you must be confused, me with someone else. Must be confused, me with someone else. There's no excuses, babe. Someone else, mama raised you better than that. Is you better than that? Bum ba ba da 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 da. I raised you better than that. You lost your mind. Open up your eyes. Someone else. You must be confused. Me with someone else. Must be confused. Me with someone else. There's no excuses, babe. Someone else. Your mama raised you better than that. Confuse me, babe. Mama raised you better than that. Excuses, babe. Your mama raised you better than that. Hoppas att ni tyckte om det där. I så fall tryck tummen upp om ni tyckte om den här videon. Och om ni gillar att jag gör sångvideos överhuvudtaget, så skulle jag bli jätteglad om ni gjorde det. Och som vanligt så kommentera nedanför vad ni tycker och så. Och ni som är då nya på min kanal, välkomna. Gå gärna med i det Susannesquad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och tryck på klockan som håller nere i hörnet så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Glöm inte heller att sprid kärlek och inte hat. Så syns vi förmodligen imorgon igen i en ny video. Tack så mycket för att ni tittade. Och glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, gulliga, fina, rara människor. Och jag älskar er ofantligt jättemycket. Och sen så kommer jag också skriva i beskrivningen här nedanför som vanligt där ni kan följa mig på tre andra sociala medier. Musical.ly, Instagram och Snapchat. Så vi ses snart igen. Hej då!